Enebackens kraftkälla erbjuder olika kroppsbehandlingar som friskvård, exempelvis akupressur, hot stone massage, hawaiiansk massage, öronakupunktur, aquadetox och mycket mera. Vi sätter ihop konferenspaket, hyr ut mötes- och festlokaler samt anordnar kurser. Du kan även övernatta i vår nya moderna stuga. Hos oss finns också utomhusspa, bad och infraröd bastu. Vi månar om ett personligt bemötande och den fridfulla vackra miljön ger en skön inramning. Vårt mål är att ge läkning, kraft och inspiration. Varmt välkommen till Enebackens kraftkälla, det lilla stället med det stora hjärtat.